Brev till Europa. Europa, jag har gett dig allt och nu är jag inget. Europa, 260 euro och 76 cent. Januari 2018. Jag står inte ut med mig själv. Europa, när ska du sluta kriga mot mänskligheten? Dra åt helvete med ditt Jesuskomplex. Jag mår inte bra, stör mig inte. Jag tänker inte skriva min dikt förrän jag är på humör. Europa, när ska du pensionera dig? När ska du ta av dig dina kläder? När ska du betrakta dig själv genom graven? När ska du bli värdig dina miljoner gästarbetare? Europa, varför är dina bibliotek fulla av tårar? Det har varit en lång sommar och torkan breder ut sig. Alla varuhus har slut på fläktar. Snart har du varken ett levbart klimat eller någon välfärd. Jag fantiserar om de murar du ska möta när katastrofen kommer. Europa, säg efter mig. Fotbollsspelare kan vara fransmän som är afrikaner som är fransmän. Det är inte komplicerat. Alla verkar förstå kolonialismens konsekvenser utom du som är orsaken. Europa, du är en avokado som ruttnar innan den mognar. Du är ett skyddsrum som bara har plats för hyresvärden. Du har en självbild i ingenting fäster. Du är en överdimensionerad skamfläck på kartan. Europa 63 år innan Lampedusa skrev sig där att du var omöjlig att försvara. Hur många döda i Medelhavet den här veckan? Varje flykting som forcerar dina gränser är en krigsförklaring. Jordens fördömda vill ha det välstånd de skapat. Europa, när ska du göra en Brexit från dig själv? Du är slöjförbud i Frankrike, minaretförbud i Schweiz och smyckeslagar i Danmark. Du är Italiens inrikesminister som citerar Mussolini. Du är asylsökande i koppel i Ungern. Värst av alla är ändå Danmark. Danmark är en öppen dörr som slagits in för lite. En dag ska jag låsa in Danmark med Grönlands alla utsvultna isbjörnar. En dag ska jag stjäla Danmarks bilar ur garagen. En dag ska jag göra en ghettoplan av Lars i Rasmussen. En dag ska jag utkräva hämnd för alla nerbrända flyktingförlängningar. En dag ska du tigga alla romer om förlåtelse. En dag ska synagogans vakter bli övertaliga. En dag ska Dublin bara vara namnet på en av dina städer. Europa, en dag ska jag äta bakelser med Shora och Miriam och Hanna. Ingen ska höja på ögonbrynen när vi kommer in på det finaste konditoriet. Ingen ska tilltala oss på engelska. Vi ska röra om i våra koppar med utsökta små skedar. Vi ska låta våra döttrar beställa in allt de ser. Ingen ska vända bort blicken när vi frågar om det finns barnstolar. Ingen ska sucka när barnen spiller. Europa varje dag spottar vita människor efter oss på tunnelbanan. De tror på allvar att sittplatserna är deras födslorätt. Europa, du verkar inte ha återhämtat dig från digerdöden. Europa, det är muslimerna. Det är muslimerna och judarna och romerna och afrikanerna och de som ser ut att vara muslimer och afrikaner men inte är det. Och de som var judar men gjorde allt för att dölja det. Europa, när ska jag skriva mina dikter med en medioker vit mans självförtroende? Hur många offrade du i Guantanamo Bay? När ska Palestina vara med i Eurovision Song Contest? När ska dina gränser sluta trakassera Uralbergen? När ska jag gå in i snabbköpet och betala för det jag behöver med mitt vackra ansikte? Europa, hur kan så många av dina nationer vara monarkier? Tror du att det här är en barnsaga? Hur länge ska du låtsas som att Robespierre aldrig har funnits? Erasmus är det sämsta som har hänt mina universitetsstudier. Jag ockuperade universitetet du Nit och låg med alla norr om floden. Lingvistiska fakulteten hörde aldrig mer av mig. Mina och Bahar har flyttat. Jag tror inte de kommer tillbaka. Europa, jag kissade på mig när den grekiska lastbilschauffören körde av vägen. Men han ville bara visa mig ett antikt tempel. Du älskar Aristoteles men du hatar greker. Du älskar att räkna men du hatar araber. Du älskar Sigbjörns dikter men du hatar samer. Du älskar att pynta balkongen, men du hatar dina grannar. Du älskar handklovar, men du hatar sex. Europa, vad ska komma efter dig? Inte undra på att Ötzi hade magsår. Europa, det var länge sedan jag längtade till Gertrude på rue de Flory. Avantgardet är bara imperiets PR-trick. Picasso målade Guernica och sa en tjur är en tjur och en häst är en häst. Ditt maskineri är för mycket. Du fick mig att vilja åka på charter. Det måste finnas något annat sätt att komma överens. Europa, för 20 år sedan hatade vi ordet mångkultur för det gjorde oss till skillnad. Nu bänfaller vi dig att välkomna det främmande. Europa, säger efter mig. välkommen, bienvenue, welcome, främde, étranger, stranger att se dig, Je suis enchanté. Happy to see you. Rest. Stay. Det slår mig att jag aldrig kommer att bli Europa. Jag pratar för mig själv igen. Europa, jag var kommunist som barn. Jag ångrar inget. Jag sålde tidningar i skolkorridoren. Min biologilärare köpte alltid fast han var höger. Han sa att östblocket var viktigt för balansen. Europa, en järnridå går ner i mitt huvud när jag skriver det här. Jag längtar efter femte internationalen. Till vilket år ska jag fastställa socialdemokratins svek? När jag går längs Lantverk viskar Rosa Luxemburg att hon fryser. Europa, trots allt var Rilke och Shelley verkligt stora poeter. Sacre kör har en bländande utsikt och grönskan i Transylvanien, en helt overklig nyans. Trots allt kommer ett vemod över mig när Donau glittrar. Trots allt är jag orolig att Nordsjön ska besegra Rotterdam. Trots allt har jag googlat fun facts about Albania. Trots allt känner jag mig närmare skotten i Sarajevo än min egen historia. Trots allt finns en plats i Slovenien som heter Jerusalem. Där slog sig korsfararna ner när de inte orkade hela vägen. Europa, det går inte att separera alla mission civilisatris från kristendomen, kristendomen från feodalismen, feodalismen från industrialismen, industrialismen från kapitalismen och kapitalismen från barbariet. Jag förstår varför romantiken följde på upplysningen. Jag förstår varför Marie-Antoinette var trött på bröd. Jag förstår varför Michelangelo tog jobbet på Sixtinska. Jag blandar hela tiden ihop Versailles med Vichy och Weimar med Waterloo. Jag förstår varför det regnar i välens hjärta. Europa, en äger Lagoskonferensen rum och Afrika ritar om dina gränser. Nigeria får Baltikum, förutom Litauen som går till Angola. Algeriet vill ha Polen minus Warszawa. Kamerun tar allt mellan Normandie och Gibraltar. Demokratiska republiken Kongo och republiken Kongo gör upp om resten. Officiella språk i Europa blir lingala, kekongo och swahili. De nordiska länderna vill ingen ha. All skog har brunnit ner. Invånarna till fånga tas som slavar och säljs i Göteborgs hamn. Trots att resan är kort och dör många på havet. De som överlever sprids ut över kontinenten med tonvikt på Sydsudan och Eritrea. Inom kort dör hälften av inhemska sjukdomar. Men barnen kan arbeta och 25 nordiska generationer växer upp i slaveri. Ingen vill ha England men Botswana offrar sig. Efter omröstning tillfaller Skottland och Wales Somalia. Den enda fria europeiska nationen är det enade i Irland. Jag hade ingen aning om att Cranberries låt handlade om IRA. Europa, det är inte jag, det är inte min familj. Det hade varit bättre om Spinning Jenny aldrig hade uppfunnits. Det hade besparat oss en hel del om Marx och Engels hade kommit ut. Europa, några av dem som vill stänga gränserna för att skydda arbetarnas löner är voltens barn som har glömt att arbetarna inte har något fosterland. Är du bara elak eller är det här ett dåligt skämt? Jag hoppas att de som brändes i häxprocesserna hade samröre med Satan. Jag hoppas att Galileo och Galilei hånskrattar i sin himmel. Jag hoppas att Sälsbäck verkligen hjälper mot Kikosta. Jag hoppas att Jessie får importera så mycket hon behöver. Jag hoppas att Jelinek köper en ö för pengarna. Jag hoppas att Tjeckien inte spenderar statskassan på att lysa upp Prags monument. Jag hoppas att samtliga kristdemokratiska partier hamnar under spärren. Jag hoppas att det fortfarande bor partisaner i bergen. Jag hoppas att de sneglar på fascister så som du sneglar på kaniner. Jag hoppas att Amy Winehouse återuppstår och sjunger på min begravning. Jag hoppas att Freud uppkallar ditt tillstånd efter marin och hennes far, Le Pen-komplexet. Europa, de flesta svenska partiledare identifierar sig med Pippi Långstrump. Men de liknar Bambis mammas mördare. Varje dag frågar vi oss om vi ska fixa dubbla medborgarskap så vi har en flyktväg. Eller kommer det leda till att vi deporteras? Jag hör allt fler prata om Portugal. Jag känner igen en bluff när jag ser den. Jag var åtta när kriget bröt ut i Jugoslavien. Jag var nio när jag fick bosniska klasskamrater. Jag kunde inte fatta att de var flyktingar som vi fast de var europeer. I Belgrad ligger Titos mausoleum till höger om iranska ambassaden. Enna säger fortfarande att hon pratar serbokroatiska. Vår minsta gemensamma nämnare är baklava. Europa, priset för fattigast matkultur går till dig i år igen. Europa, jag har demonstrerat för aborträtten i Barcelona. Jag har drömt om min kropp överkörd av pansarvagnar. Jag har sett de tomma stolarna på torget i Krakow. Men hellre än att besöka förintelseläger vill jag läsa Viktor Klemperer. Europa, ord kan vara som mycket små arsenikdoser. Europa, när fascister mördar barn hissar du nationsflaggor. Europa, jag kan dra historiska paralleller i en evighet. Men den stora skillnaden mellan nu och då är fyra miljoner sovjetiska soldater. Skillnaden mellan finska vinterkriget och nu är 80 grader. Europa, det är verkligen glömskans epok. Jag kommer antingen att sluta som Ulrike Meinhof eller som Italien i fotbolls-VM. Min psykoanalytiker instämmer i allt. Jag är arg på kommunismen för att den förstörde drömmen om kommunismen. Jag är arg på Svenska akademin för att den ger feodalismen dåligt rykte. Jag är arg på Island för att språk inte är smutstvätt. Jag är arg på Orfevs för att han inte gav sig till tåls. Jag är arg på Luther för att han aldrig tog ledigt. Jag är arg på Gabriel för att han inte ska flytta till Bagermossen. Jag är arg på Putin för det här med judon. Jag är arg på Merkel för att hon inte är en ängel. Europa är de som aldrig skulle ha röstat på Labour-kampanjen nu för Corbyn. Jag hoppades verkligen på Syriza och jag hoppas fortfarande på Podemos fast de delar slagord med Obama. Europa, jag tog min dotter till Zoologiska Garten. Hon blev rädd för giraffen, men hon ville krama lejonet. Sen gick vi till Pergamonmuseet. Jag ville visa henne porten som bär hennes namn. Hon somnade i vagnen och allt jag kunde tänka på var plundringen av Babylonien. Europa, jag vägrar delta i samtal om terrorism som inte börjar i kriget om oljan. Jag ska plantera massförstörelsevapen på 10 Downing Street. Europa, hur många var vi på gatorna 2003? Hur många mördade du i alla fall? Europa, hur många gånger vi än kallar London för mellanvästern och USA för fjärran västern beter du dig som att det är kung Leopolds glansdagar. Europa, när har den vita mannen uppfyllt sin börda? Jag har fortfarande inte berättat vad du gjorde med våra föräldrar på 90-talet. Jag har inte förklarat varför jag har laserpennor i handväskan. Minns du de vita händerna på kavajslagen? Minns du dem som skålade på Madrids gator när Pinochet fick en hjärtattack? Minns du dem som slet sitt hår när Milosevic dog i en fängelsecell? Minns du dem som dansade på Londons gator när Thatcher fick en stroke? Minns du mormors bensinblå slöja? Minns du mig med flätor i håret? Vem som helst hade kunnat fatta att en kol och stålunion inte var till för proletariatet. Vem som helst vet att arbetarna bara har sina bojor att förlora. Vem som helst hade kunnat upplysa Lesbosborna om att flatorna redan vunnit. Europa, jag tror att jag skulle tycka om drottning Kristina. Men jag vet inte om drottning Kristina skulle tycka om mig. Av alla som levt här är Spartakus min favorit. Inget vi fick lära oss i skolan överensstämmer med verkligheten. Jag vill att Ardjalan ska bli ordförande för EU-kommissionen. Jag vill att historien om dig ska sluta i smuts och lera. Jag vill att historien om oss ska sluta som filmen Pride. Jag vill att fackföreningsrörelsen ska gå hand i hand med queeraktivisterna. Att queeraktivisterna ska gå hand i hand med de papperslösa. Att de papperslösa ska gå hand i hand med sina barn. Att barnen ska gå hand i hand med sina kaniner. Att kaninerna ska ha vattenflaskor till barnen i sina ryggsäckar. Jag vill att Kambodjas bönder ska bränna våra papperspengar. Jag vill glömma att det är för min valfrihets skull som världen är halv. Jag vill att transnationell adoption ska förbjudas. Jag vill att mina barn ska tillhöra någon annan. Europa, det brinner i kliché, det brinner i Brixton, det brinner i Husby. Det brinner i mina ögon när jag läser tidningen. Tänker du låta ditt känsloliv styras av högerns mediehus? Det fanns mer fri press under vikingatiden än i dina demokratier. Europa, du är helt hjärntvättad av liberala ledarsidor. Du skulle inte känna igen din undergång om den mulade dig i ansiktet. Europa, jag läste Allen Ginsberg som barn, jag erkänner allt. Europa, du lyckades men det är ingen annan rott i land. Du dödade mina bröder. Europa, vad har du förlagt kärleken? Vad har du gjort av ditt lilla spöke? Vad har du gömt dina pelagoner? När ska du fastna i säkerhetskontrollen? När ska du ställas inför Haagtribunalen? När ska du lyssna på flyktingar istället för journalister som vallraffar som flyktingar? Europa, stämmer det här? Min dotter är barnbarnsbarn till ukrainska judar som flydde på gråmer. Barnbarn till iranska och argentinska kommunister som flydde diktaturer. Barn till trötta svenskar som hoppas få stanna. Europa, det är de jävla danskarna. Danmark har blivit maktgalen och vill äta oss levande. En dag ska jag starta en BDS-rörelse mot Danmark. En dag ska jag köra en påle rakt genom Danmarks hjärta. En dag ska Färöarnas skator hacka i sig i Danmark. En dag ska bara halalkorv vara tillåtet i Danmark. En dag ska jag ta isär Danmark som legoland. Europa, jag vägrar ge upp min besatthet. Jag vägrar komma till Poängen. Jag vägrar köpa Berlinmuren. Jag har inte sagt något om de miljoner fattiga som bor i dina blomkrukor. Jag har inte sagt något om dina fängelser. Jag har inte sagt något om hur Ulva sjöng mig till sämst den natten. Jag har inte sagt något om hur familjebanden ska upplösas. Jag sparar Tjernobyl och Tjetjenien till ett annat tillfälle. Jag hoppas att min känsla för Danmark lyser igenom Europa, lämna mig i fred, jag vet vad jag gör Jag är trött på dina sjuka krav, låt en kvinna leva Hur ska jag skriva en klagosång i din hopplösa anda? Plommonblomstran faller också här Du skulle sett mig komma till Pasolini Du skulle sett mig vinna mot väderkvarnar Europa, min skära axel har gått ur led den sista nerräkningen har börjat.